Varmt välkomna ska ni vara till Frontier Open Battle 15. Kimura sänder live från Malmö Rosengård. Vi har 12 matcher framför oss ikväll, eller idag. Vi har så mycket som 8 MMA-klass B-matcher, 3 stycken MMA-klass A-matcher samt en pro-match i form av Johan Andersson, Västerås Fight Club mot Joel Moya, Göteborg MMA. Den här sändningen sponsras av fightershoppen.se, mmabets.se och självfallet av oss kimura.se som livestreamar hela galan. Första matchen går av stapeln i 61,2 kilosklassen. Det är en MMA-klass B-match i blå ringhörna. Jalkun Tatsjev mot Marcus Adolfsson i röd ringhörna. Marcus tar en skvätt vatten innan han stiger in i buren. I bild. Båda MMA-utövare inne i buren och den är låst. Där, mina damer och herrar, är vi live. Jalkun pressar direkt. Uppercut och Jalkun går på nedtagning. Får ner Marcus på backen. Hamnar i side control. Nej, förlåt, half guard. Och som sagt, i MMA-klass B är det inga slag på marken. Inga knälås. Där kliver han över till side control, Jalkun. Jalkun på topp. Söker kliva över men fastnar återigen i half guard. Jalkun från Västerås Fight Club. Den här matchen tar alltså sin plats i 61,2 kilosklassen, vilket är bantamvikt. Jalkun försöker kliva över men är fortsatt låst. Och det är som så att poängsystemet i MMA-klass B skiljer sig något från MMA-klass A. Det gäller alltså inte bara att vara dominant på marken, utan du ska, för att du ska få full poäng av domarna, så ska du vara aktiv stående på marken och samt gå på lås för att få full pott. Jalkun kontrollerar matchen väl på marken hittills.
Han är fortsatt låst där. Kan vara så att benskyddet i sig är ett hinder för att få ut och kliva över. Där kom han över till. Försökte komma över till side control, men där hamnar han i side control. Jalkun på topp. Neon belly. Och i mount. Vacker övergång av Jalkun som går på en armbar. Frågan är om man kan kontrollera det, men det ser ut som att det sitter. Men där är ronden slut. Rond 1 alltså. Jalkun med en fin nedtagning i början av ronden. Kontrollerade större delen av matchen. Av ronden på marken. Och fick sedermera mount i slutet av ronden. Och gick på ett så kallad armbar. Men tiden rann ut. I MMA-klass B är det 2 ronder. 3 minuter. Så att det gäller att man visar vad skåpet ska stå direkt. Och det är snart dags för rond 2. Ron nummer 2. Där går Marcus på och blir träffad av Jalkun på vägen in. Ser ut som han är skakad där nu. Känner Jalkun blod och där är matchen slut. Det är den inte, det är en standing 8 count i MMA-klass B. Men domaren vevar av matchen. Han har fått nog. Värt att gå igenom alltså. Inga slag på marken i MMA-klass B. Det är en så kallad standing 8 count. Domaren räknar alltså till 8 för att se om fighten kan fortsätta. Och det är inga knälås på marken eller slag. Men Jalkun visar att han har gjort tillräckligt och vinner dagens första match genom teknisk knockout i rond 2. Vid min sida har jag fått en kollega, Isabel Kostic. Senare. Hur är läget? Allihopa. Det är bra, tack. Hur är det med dig? Det är bra med mig. Det var en lång resa ner till Malmö, men vi är äntligen här. Ni hade i alla fall sällskap. Jag fick köra ner själv. Och du började din resa redan 5 på morgonen? Ja, strax innan 5. Ja. Så vad gör man inte för MMA? Ja, faktiskt. När man älskar MMA, då gör man vad som helst. Det stämmer. Nu är du på plats. Rosengård, Malmö. Det stämmer. Jag fick första absolut magiska intryck av Rosengård. Det är första gången jag är här. Mm, det är samma för mig. Det är så mycket kärlek. Ja, jag förstår inte vad de andra ser att det skulle vara problem. Men det är fantastiskt här i Rosengård. Ja, verkligen. Ja. Alla är så vänliga. Ja, definitivt. Och vi har ju som sagt den här galan som äger rum här nu i Rosengård. Frontier MMA Open 15. Första matchen har jag ägt rum nu, som du så fint fick kommentera utan mig. Mm. Och vi har andra matchen nu i MMA-klass B. Tobias Lindqvist från Göteborg MMA mot Amor Sofi Khatib från Halmstad MMA. Lättviktsmatch alltså. Mm. Och vi fortsätter på samma spår i MMA-klass B. Det stämmer. Det är lite annorlunda här gentemot vad vi har sett tidigare. Det är väldigt ljust inne i sporthallen. Mm. Så det är inte den här dämpade belysningen. Men mycket folk redan nu, måste jag säga. Börjar strömma på faktiskt. Mm, verkligen. Det är kul. Där har vi även Jörgen från Västerås Fight Club.
som tränar Tobias Harrila och Robin Roos. Precis. Och Robin Roos som kommer gå match här senare idag. En sannoliken aktiv fighter. Mm, verkligen. Han har varit med på femte galan när han kör. Helt otroligt. Ja, det är sanslöst alltså. Och han har ju vunnit i alla sina matcher. Mm. Och det är just det vi behöver och vill se och uppskattar med våra svenska fighters, att de är så pass aktiva. Ja, det är ju någonting vi har efterfrågat. Det är ju att fighters håller sig aktiva. Och det är nog väldigt viktigt att inte känna den här ringrosten. Och sen att nu Kimura här och livesänder, att de får känna på hur det känns och när de har kameror på sig. Precis. Nu är inte det här den stora scenen riktigt, men precis som du säger, man får lite uppvärmning. Det är en liten försmak. Mm. Och vi har ju pratat med lite fighters efter galorna då, tidigare locations, och de har ju varit så extas, alltså verkligen i extas över att få vara med i kameran, och det kan livesändas till alla deras vänner runt om i Sverige. Ja. Så superpositivt. Jättekul. Ja, Amor stiger in i buren. Värt att belysa är att vi har en kvinnlig domare inne i buren. Otroligt roligt. Ja, Mor pressar Tobias här. Tobias hamnar på ryggen där till slut. Amor, han får rygg där. Frågan är om man kan hålla kvar, man kan få in hooksen. En hook in. Trycker mot bur och försöker gå på nedtagning. Där får han passa sig för en giljotin. Mm. Få ett knä på vägen ut mot Tobias. Stenhård benspark av Tobias. Han blir träffad där, Mor, av Tobias. En uppercut. Och ett knä svarar Tobias med. Vi har alltså Amor Sofi Khatib i de längre shortsen som ställer sig mot Tobias Lindqvist i de tajta svarta shorts. Och Amor svingar vilt här. Det har varit ett högt tempo hittills i rondet. Och där blir han träffad, Amor, av Tobias. Ja, det är Tobias som fortsätter trycka på här. Sakta men säkert kommer närmare Amor. Där kommer ett knä från Tobias. Och det är en hel del energiförbrukning vi har sett hittills. Ja, sannoliken. Som sagt, det är bara två ronder i MMA-klass B, och där kommer ännu ett knä. Som förmodligen kändes som det såg ut. Såg ut så. Ja, det svingas vilt här. Precis som vår... Och bra ljud att kasta, och Tobias som får ner han. Och han klappar. Ja. Han klappar. Där var matchen klar. Wow, två avslut redan. Mm. Den var lite oväntad. Det där såg inte jag riktigt vad som hände faktiskt. Han fick ett judokast där. Hamnade i side control. Och på något sätt ströp ut Amor.
ja, kvällens eller dagens andra match. Armlås alltså. Okej, vi har alltså haft ett bortfall av en match. Ja, det betyder det att vi just nu måste be om ursäkt för att vi har sagt fel namn. Vi hade Rasmus Medin. Det stämmer. Mot ja, det har... Marcus Hofander. Ja, precis. Det var en stor tabbe från oss. Det var, ingen som hade sagt det till oss att de hade strukit den matchen. Det var Rasmus Medin som gick segrande ur den bataljen. Och vi får helt enkelt be om ursäkt till Rasmus. Det får vi verkligen göra. Och Västerås Fight Club. Viktor, vi gör om, vi gör rätt. Vi gör om, vi gör rätt. Ja. Och som sagt, fred där ute. Vi livesänder hela den här galan. Och är det så att man inte har möjlighet att se den nu live, så kommer den att finnas som eftersändning och kommer att kunna ses för allihopa när som helst. Så har ni några vänner bekanta, eller att ni måste gå på jobbpass eller vad det nu kan vara, sitta på middag med familjen eller sitta i kyrkan. Ja, då kan ni faktiskt se den efter. Kyrkan sitter man ju på söndagar. Ja, man kan väl göra det lördagar också. Inte missa en fantastisk MMA-gala den här lördagen. Det stämmer, det stämmer. Kyrkbesök, nej. Det är en hel MMA-dag. Vi har ju den här galan till att börja med. Sen så har vi Jack Hermansson som går match i Brasilien, Sao Paulo. Den ser vi fram emot. Verkligen. Det ska bli grymt kul. Så för er där ute som vill fortsätta dagen med mer MMA sen senare i natt, så ska ni definitivt se till att antingen om ni har eller skaffa Viaplay Fighting-paket så ni kan se Jack Hermansson när han möter Thiago Santos. Mm. Och det är en otroligt spännande match det ska bli. Thiago Santos är, trots hemmason så att säga, så är han nederlagstippad mot vår svenske Jack Hermansson. Och det är inga konstigheter tycker vi, eller hur? Nej, absolut inte. Jack of all trades Hermansson, som Nadim säger. Precis, han har fått ett nytt nickname för honom. Många strängar på sin lyra. Vad säger du, Victor? Ska vi utgå ifrån schemat här och presentera fightersen, eller ska vi invänta? Ja, vi kanske får vänta på vad annonsen har att säga till, så att vi inte säger fel, men... Förmodligen är det William Svärd från Växjö Titan som har stigit in i buren här, om allt stämmer på det som står på vårt papper här. Precis. Ja, men visst stämmer det. Vi är på spåret nu. Då hade vi alltså William Svärd som klev in från Växjö Titan, som Viktor här så fint förklarade. Och nu kommer Ola Jakobsson in från Halmstad MMA IF. Mm. Ja, Isabel, den här sändningen, vad presenteras den av? Den presenteras ju självklart i samarbete med fighterkoppen.se och mmabets.se. Så för er där ute som är ute efter allt ifrån träningsprylar till kläder, andra redskap, ni går in på fighterkoppen.se, och för er som är intresserade av analyser, bettingtips och mycket annat går in på mmabets.se med Z då. Med Z, det är viktigt att komma självklart ihåg. Självklart. Ja. Då har vi den tredje matchen som alldeles strax drar igång. MMA-bets. Det hade kunnat vara ett dansband. Ja, kanske blir det. Avsluta framtiden. Med Z. Ja. Man utökar verksamheten. Där är vi igång alltså. Och det är just det här vi gillar med amatör-MMA-galorna. Direkt tempo. På. Tempo. Och det är Ola Jakobsson som pressar William Svärd upp mot ena burkanten här. Vänster underhook för Ola Jakobsson. Söker nedtagning och men hamnar själv på backen, men han kommer upp. Söker. Oh, han blir båda blir träffade där. Som sagt, 3 minuter gånger 2 ronder. Inga slag på marken, inga knälås. Skulle det vara så att en fighter blir nedslagen så kommer domaren gå in och
räkna till 8. Där får faktiskt Ola Jakobsson ner William Svärd. Mm. Butterfly guard av William. Försöker använda buren och ställa sig upp. Men ja, Ola, han har grepp om Svärd som åker ner på backen igen. William gör ju rätt som jobbar sig upp mot buren. Absolut. Han blir nedtagen. Försöker träffa och Ola jobbar stenhårt mot bur här. Sätter enorm press och där får han igen ännu en gång. Hamnar i guard. William försöker jobba in bena. Försöker räka ut mot buren. Andas något djupt där. Mm. Det är klart Jakobsson har satt enorm press på William med den första. Onekligen. Första ronden. Försöker jobba runt halsen där. William gör ett bra jobb och ställer sig upp. Försöker vända sig in mot Ola. Det här kan vara farligt för Ola Jakobsson som är på rygg just nu. Om han inte kan hålla kvar så kan William vända sig om och försöka gå på en kimura där. Få toppkontroll i slutet av ronden. North to south. Ja, William avslutar starkt. Men det höll var... Höll sig lugn. Höll sig lugn. Men det var Jakobsson som fick ner Svärd flertalet gånger i rondet. Definitivt. Frågan är om vi får se ett avslut i tredje avslut i tredje matchen. Ja, vi har varit lite bortskämda hittills. Ja, har vi. Fått två avslut. Mm, och det är nog faktiskt inte bara den här galan. Det har varit tidigare galor också. Ja. Det klagar vi inte på. Det klagar vi aldrig på. Som sagt, William Svärd från Växjö Titans mot Ola Jakobsson, Halmstad MMA IF. Mm. Lättviktsmatch. 70,3 kilo i MMA-klass B. Tredje matchen på den här amatörgalan. Mm. Rond nummer 2. Sista ronden. Där svingar sig och Jakobsson försöker trycka på bud direkt. Ja, Jakobsson han vet vad han vill. Han vill få ner den här matchen. Det. Ja, han vill få ner den här matchen på marken. Ja, men single leg här. Svärd med bra balansen då. Använder sig väl av buren för att inte bli nedtagen på marken. Där åker han dock till slut i backen men ställer sig ännu en gång upp. Men Jakobsson, ja, där tappar han balansen Jakobsson och det är Svärd som hamnar på topp här nu. Knä på magen, neon belly och går i full mount. Väldigt fint av Svärd. Frågan nu får vi se vad han gör. Om han försöker kanske isolera en arm och gå på en armbar här. Det ser så. Ja, han sträcker ut armen där Jakobsson. Det skulle han inte gjort. Lämnar han armen exponerad där för Svärd och gå på en armbar men lyckas räka in igen. Som sagt, inga slag på marken så han behöver inte vara rädd för att gå på benlås. Svärd med fortsatt toppkontroll. Neon Belly återigen kliver över på mount.
Och där var det nästan så svär tappade position, men lyckas klamra sig fast. Väldigt hög mount här. Frågan är om man kan gå på ett armblås här. Så kallad han letar efter den. Ser ut som han letar efter det. Ja, han vrider sig. Han måste vrida ut höften där. Inte jättelångt. Där går han på en armbar. Kan vi få vår tredje avslut? Han tappar den. Åter i mount. Han tappar en mount. Frågan är om han kan söka få in sina hooks. Han letar med vänsterbenet där. Få in en. Så lite för lätt ut. Så lite för lätt ut där. Mm. Ja, Jakobsson måste nog försöka ställa sig upp och försöka vända den här matchen. Få ner det på marken. Svärd försöker ju isolera in armen där. Tiden är något för knapp här för att få något att hända i slutsekunderna, men frågan är om gå på en kimura där i slutet. Om poängen räcker till. Nu är frågan, det kan aldrig bli lika i en MMA-klass B-match. Någon måste vinna. Vem så tror du har dragit till längsta strået? Jag skulle ju nästan vilja sätta mina pengar på Ola Jakobsson. Tror du det? Jag tror att Svärds mer dominanta positioner kan ha avgjort den här matchen faktiskt. Mycket möjligt. Men Jakobsson fick väldigt många nedtagningar i rondet. Och avslutade rond ett på topp gjorde William Svärd. Mm, det gjorde han. Det återstår att se vad domarna säger. Där har du rätt. Ola Jakobsson tar alltså hem denna match 3-0 i poäng. Mm. Stort grattis. Stort grattis till Ola Jakobsson. Mm. Halmstad MMA IF. Nästa match. 77,1 kilo. Roine Hallberg kommer in först ut från GBG MMA. Spännande. Spännande, spännande. Ja, Göteborg, de har ett par riktigt tuffa fighter som kommer därifrån faktiskt. Det stämmer. Vad säger du, Victor? Ska vi påminna våra lyssnare, tittare om vem som sponsrar denna livesändning? Det tycker jag absolut vi ska göra. Efter det att annonsen har sagt nästa. Där ja, Niklas Löf från Gripen Kampförening. Mm. Ja, den här sändningen den presenteras av fightershoppen.se. MMABets.se, MMABets med Z på slutet. Precis. Och MMABets.se har ju växt något enormt nu på sistone. För er där ute som är intresserade av betting, olika typer av analyser, mer grundliga artiklar gällande kommande galor och matcher. Gå in där, kika. Jag tror inte att någon kommer att bli besviken. Superkul sida. Då har vi precis fått lite information här innan vi går in på den här matchen. MMABet.se har massor med tävlingar just nu på hemsidan där man kan
gissa rätt på kvällens vinnare på huvudkortet för att kunna ta del av vinst i form av FIFA 18 eller pengar. Och med det sagt är vi in på matchen mellan Roine Hallberg och Niklas Löv. Och Niklas Löv ser ut att vara en mer erfaren av dem i form av ålder, men ser båda pressaren då. Löv med lång jabb. Och där blir, där får Löv till riktigt bra mot Roine Hallberg. Blir pressad tillbaka här. Bra kroppspark. Väldigt exponerad haka, känner jag. Bra huvudrörelse. Ja, Niklas, han mixar upp det väl med slag och sparkar här. Väldigt viktigt att aldrig slänga iväg nakna sparkar. Kan man bli, få en kyss på vägen in. Definitivt. Blir han lite träffar faktiskt av Roine Hallberg. Och där träffar Niklas riktigt bra. Det svingas vilt här, Isabel. Det gör ju det. Det vi gillar med Maklas B. Fullt ös. Det jag tänkte säga tidigare var att vår David Bjälkheden så fint har förklarat innebörden av att just slänga ut tomma slag. Hur mycket energi det bränner. Mm. Mycket, mycket mer än när man får en träff. Och sen är det ju så, när du slår luft som det heter, då tar du också väldigt mycket energi. Mm. Där blir Niklas, ja, båda två blir träffade. Ingen vägrar ge sig här. Bra kroppslag av Roine Hallberg. Flyger. Tandskyddet ut. Roine Hallbergs tandskydd ut. Fullt ös. Löv pressar. Svingas vilt här. Vänsterkrok av Roine Hallberg. 10 sekunder kvar, ronde 1. Och där är första ronden avslutad. Mm. Svårbedömd match, tycker jag. Ja, det ska bli intressant att se hur andra ronden ser ut. Det kändes lite grann som att de började med att känna på varandra och bara fortsätta samma spår istället för att jobba med tekniker och tänka efter och ha en gameplan. Absolut. Vi får se hur andra ronden ser ut. Jag tycker det alltid är intressant att se de här lite längre, smalare killarna med längre lämmar vara nere på marken och se deras markgame. Så det hade varit intressant om det kunde implementeras här. Ja, de har ju oftast lättare att få in triangle chokes och så vidare när man är lite längre. Precis. Jag har ju mina små korta T-Rex-ben har jag försökt med på en kroppstriangel, men det går inte så bra. Då är vi två. Det är inte lätt när man är kort i rocken och får in en kroppstriangel. Så är det. Vi är inne på andra ronden mellan Roine Hallberg och Niklas Löv i 77,1 kilosklassen. Ja, Roine Hallberg har en liten blåtira där under högerögat. Blir vi träffade i ronde 1? Spark av Löv. Ja,
nog bli träffad av en jabb där av Niklas Löv. Mycket bensparkar här. Det är Niklas Löv som pressar i rond 2. Där kunde där ducka. Han fint Hallberg. Hallberg till vänster i bild. Träffar Hallbergs haka fint. Där blir båda få träff. Ja, Niklas Löv är bra med jabben där. Det är i flertalet tillfällen Löv har fått in sin jabb. Jabben är väldigt underskattad. Någon som är riktigt vass på att använda jabben är ju George St. Pierre. Det stämmer. Som alldeles strax är tillbaka i början. Publiken börjar eldas på här och den här fighten. Och ja, det är Niklas Löv med lite blodvit på näsan. Tio sekunder kvar av sista ronden. Publiken manar på. Löv pressar. Träffar bra i slutet. Där är matchen avklarad. Vad tror du, Viktor? Det är svårbedömt, men jag skulle väl säga att Niklas Löv är den som pressade i både rond ett och två. Se vad domarna säger. Ja, båda märkbart trötta. Ja, det blev två hela ronder stående. Stående ett krig. Ja, det var ingen som gick på nedtagning här, inte? Nej. Där har vi resultatet på väg in i buren. Det stämmer, Viktor. Ja. Niklas Löv tog alltså hem den här bataljen. Nej, lite blodig och lite något sår uppe vid vänstra ögonbrydet, men det är så det ska vara. Så ska det vara, minst sagt. MMA. Ja, Isabel, dagens första mellanviktsmatch. Det stämmer. Perslov Magnus är alltså på väg ut nu från boxningsklubben Fox. Och han tar sig an Patrik Svensson, Malmösonen från Frontier MMA. Får se om det blir några kalas här innan han kommer ut. Se om publiken eldas på. Nu börjar det packas på med folk här inne på i den vackra gympasalen vi sitter i. Rosengård sporthall. Definitivt. Yeah.
På väg in Patrik Svensson i sin ringhörna. Ingen mindre än Martin Svensson. Ja. Det var väldigt länge sedan vi såg honom. Ja, han tränar på, han är kvar i MMA-världen, dock inte själv som utövare. Nej, Martin har ju lagt handskarna på hyllan. Men ja, vilka råd han kan få i sin ringhörna. Verkligen. Superkunnig kille. Jag vill också förtydliga för er där ute som är intresserade av att vara med i en tävling i samarbete med MMABets.se. Gå gärna in på MMABets Facebook-sida. Delta i tävlingen där ni skriver ner era 5 vinnare som går i natt på huvudkortet UFC borta i São Paulo, Brasilien. Skriver ni ner era 5 vinnare så är ni med i tävlingen om ett FIFA 18-spel alternativt kontanter, pengar. Det är ganska trevligt. Det är alltid trevligt med kontanter. Ja. Väldigt lite av det nu på sistone. Ja, fan. Ja, då är vi igång. Oh, där blir han sänkt! Gå på en giljotin direkt! Det gick fort. Frågan är om den sitter. Perslov Magnus som går på giljotin. Det är Patrik Svensson som har det lite tufft där. Han är på en rejäl kyss där på vägen in. Nu är det lite tyngre grabbar här. Då är det lättare att gå ner för räkning. Och det är Patrik Svensson gör bra. Det här är ju en tid för honom att kunna återhämta sig om den här smällen nu har tagit på honom. Absolut. Han lägger tryck. Alldeles rätt. Ja. Magnus gick på en giljotin där som inte riktigt satt. Och Patrik Svensson är nu i half guard. Topp. Men domaren väljer att ställa dem båda upp. Och vi har ju insett det. Vår första amatör MMA-gala som vi kommenterade så var det lite... Det var lite frågetecken för dig och mig som är vana vid just de här proffs MMA-matcherna. Där de får jobba, ja. Precis. Men jag har lärt mig att jag ser ett värde i det. Det blir mer rullians, mer action i matcherna här. När ja, man ställer dem upp. Och med tanke på att det bara är 3 minuter, 2 ronder, MMA-klass B. Då vill det till, alltså då kan jag känna att de får ställa sig upp och definitivt inte ligga passiva. Men det är Patrik Svensson som får ner Perslov Magnus här. I mount. Det Patrik är bra är att han lägger underarmen mot halsen, hakan. Måste det vara jobbigt. Otroligt frustrerande. Ja, absolut. En Ezekiel choke av Perslov Magnus. Får vi se hur vi ser fortfarande en aktivitet här, men att förtydliga också just anledningen till att domaren väljer att ställa dem upp är ju på grund av att man inte tillåter en fighter att vila, att man till exempel går på en nedtagning och får poäng för att sen kunna vila. Det är väldigt bra. Absolut. Det är Magnus försöker brygga upp och skaka av sig Patrik. Man ligger tajt här. Ja. Ja, Magnus den stående biten klart den bättre fighten på marken. Patrik Svensson får ner dem 2 gånger. Ett giljotinmisstag och sen av Magnus där och sen får han ner honom i slutet av ronden där. Snäppet vassare på marken definitivt. Ligger tungt mot Magnus där. Gör Patrik Svensson. En
mellanviktsmatch. Fortsatt MMA-klass B. Och som sagt, inga slag på marken. Inga ridna knälås tillåts. Och domaren har också en så kallad standing eight count. Om någon skulle bli gå ner för räkning. Rond 2 i denna match mellan Magnus Perslov och Patrik Svensson här på Frontier MMA Open 15 i Rosengård, Malmö. Grymt, och vi är glada över att vara här. Verkligen. Ja, Patrik kan gå på nedtagning direkt. Ödsla ingen tid. Ja, Perslov försöker sprala ut här, men han blir upptryckt mot buren. Patrik ändrar taktik och går på en single leg. Han får akta halsen där. Han går på en guillotine ännu en gång. Frågan är om den sitter. Den ser ut att sitta tajtare den här gången. Han släpper den. Det är inte helt lätt att dra ut någon på en guillotine med en så kallad arm in, och det gör han heller inte. Patrik försöker gå på till mount. Nej, det kommer inte upp där. Det är Svensson i mount. Nu börjar Perslo och Magnus lyfta mer på höfterna, och det är det han behöver göra. Mm. Så. Måste försöka få ut höfterna och försöka räcka ut på något sätt. Svårt att vinna matchen här. Bra kontroll och fortsatt kontroll av Patrik Svensson. Han är på topp. Mount. Lägger tryck mot halsen, gör det jobbigt för Perslo Magnus här. Söker trycka ner in armen. Och just halsen, den är så pass exponerad. Mm. Och ligga på rygg och försöka hålla ner hakan är otroligt jobbigt i sig. Mm. Sen försöka skydda mot just den här tunga underarmen. Hopplöst. Absolut. Begränsa luften. Fortsatt tryck av Patrik Svensson. Ja, han kollar lite ilsket på domaren där, Patrik. Mm. Han hade velat fortsätta där. Och nu manar publiken på. Perslo med benspark. Försöker gå på nedtagning. Patrik är trött. Perslo fortsätter. Går stenhårt fram här nu. Går på ännu en nedtagning. Skulle vilja se Patrik sätta upp nedtagningen. Mm. Han skjuter in här nu. Panikskjuter som Conor McGregor har använt sig av. Är matchen slut? Ja. Ja, Patrik som kontrollerade större delen av matchen på marken. Men det blir intressant vad domarna säger här. Mm. Perslo hade ju faktiskt en nedslagning där i rondet. Ja, den. Som sagt, Magnus Perslo mot Patrik Svensson. Matchen avklarad, vi väntar på domslutet. Ja, Patrik Svensson andas tungt. Han drev stenhårt för nedtagning i den här matchen. Det är klart det tar på krafterna. Medan vi inväntar domslutet så måste vi passa på och hatten av, stort tack till Svenska MMA-förbundet också som gör allt det här arbetet. Mm. Med de amatörgalorna som vi har. En varm applåd.
med domarsiffrorna 2-1 går vinsten till Rödinghörna Patrik Svensson, hemmasonen. Stående, ja, massvis av applåder här. Superkul, stort, stort grattis. Ja, hans brottning gjorde tillräckligt. Definitivt. Vi går alltså vidare till nästa match. I blå ringhörna från Renegade MMA har vi 16 igen. Varm applåd. Mm. Strax innan vi presenterar nästa match här, så när vi ändå är på tråden och lyfter hatten för Svenska MMA-förbundet, så måste vi också tacka Frontier MMA som styr upp den här galan. Och de har gjort det i massor med år. De började redan för många år sedan när man hade Shoto-galorna 2004, om jag inte minns fel. Jycken gick väl också någon match. Ja, det är så pass länge sedan. Väldigt kul. Det är kul att de äntligen får bli exponerade och vi kan livesända det här ut till allmänheten så alla får ta del av det här. Ja, så efterfrågan finns. Alla ni där ute, det är tack vare er som vi faktiskt kan lyfta alla de här galorna. Mm. Då ska vi se här. Nästa match på tur. Sixten Eld. Bra från namn. Renegade MMA. Ja, Sixten. Mot Tobias Nilsson, boxningsklubben Fox. Nu är det lite tyngre grabbar som kommer in här. Nu är vi lätta tungvikten. Precis. 93 kilo. Det är nästan som din och min vikt tillsammans. Ja, det skulle jag nästan säga. Piff och puff. Ett ben var. Ja. Och alla ni där ute som är med oss här i sändningen, är det så att ni har några frågor, funderingar, skriv gärna på kimura.se under artikeln där vi förklarar så fint att vi livesänder härifrån Frontier MMA Open. Gå in där, kommentera. Har ni några frågor till mig, till Viktor? Generellt ska vi se hur pass bra vi kan försöka svara på det. Hur är din multitasking-förmåga den bra? Jo, jag föddes som kvinna så den är förmodligen snäppet bättre än vad det är. Ja. Va fan? Just nu sitter jag och bokför. Gör du det? Ja, ja. Ja, du är fantastisk. Hemläxa. Ja. Kolla MMA. Ja, grymt alltså. Jag kan inte ens lyssna på ett samtal samtidigt som jag kollar på tv. Det är helt omöjligt. Du lyckas ju faktiskt kommentera. Ja, det gör jag. Kolla på ja, det gör jag ju faktiskt. Och där är matchen igång alltså. Lätt tungvikt mellan Sixten Eld och Tobias Nilsson. Ja, Sixten tunga Eld. Bensparkar där. Och där får Sixten in en riktigt bra träff. Och på side control. Sixten tar rygg. Försöker isolera armen, försöker komma under hakan. Han har inga hooks inne ännu. Den längre fighten, Sixten. Har kontroll, försöker isolera vänster armen på Tobias Nilsson. Som sagt, inga slag på marken. Kanske vi får se nu när domaren väljer att ställa dem upp. Bra bensparkar av Tobias. Och Sixten träffar. Träffar ännu en gång en uppercut. Sixten har en något exponerad haka där, Isabel. Han sticker ut den. Precis det jag tänkte på.
väldigt risky. Kan han få ner det på marken i frågan. Går på en single leg. Gör Tobias. Tobias alltså i de orange-svarta shortsen. Han ligger eld tungt på nacken där och han kommer runt på, söker dra och där får han in en hook. Två hookar. Frågan är om vi kan få ett avslut genom en rear naked choke här. Det ser nästan så ut. Kan Sixten Eld avsluta den här matchen? Han tar i, han är i eld och lågor Sixten. Och där är den slut. Eld gör det han ska. Sixten Eld alltså. Från Renegade MMA. Väldigt fint. Fint arbetat här och väl. Verkligen. Stort grattis till Sixten Eld från Renegade MMA. Vi tuffar på. Ja, vi har en match kvar i MMA-klass B innan vi går in, över på sista matchen i klass B MMA innan vi går över till klass A. I blå ringhörna har vi Patrik Söderberg Norrqvist från Ja, när hon sen läste mina tankar. Boxningsklubben Fox tredje fighter är nu på väg ut. Och det här är även det en match i lätt tungvikt 93 kilos klassen. 93 kilo. Han möter Marco Kiviniemi från Malmös Frontier MMA. Och det är då volymen går upp lite grann här inne i idrottshallen. Absolut. Väldigt bra låt för övrigt. Ja, visst är det. Tackar aldrig nej till Eminem. Nej. Gång i sin ringhörna Martin Svensson. Det gick ju bra senast för Frontier MMA. De vann genom domslut. Då var det Patrik Svensson som gick segrande ur den bataljen mot Perslo Magnus. Det är två matcher här som har varit boxningsklubben Fox mot Frontier MMA. 1-0 hittills till Malmöklubben. Frågan är om man har satt upp de här matcherna ifall det finns bad blood redan sen innan. Kanske finns lite. Om det inte finns så kanske vi kan skapa något lite bad blood. Ska vi elda på lite? Skapa lite action här. Skapa lite drama. Ja. Och för er där ute, efter den här matchen så är det alltså dags för MMA klass A. Och då har vi fyra matcher på, ska vi säga, kalla det för huvudkortet kanske? Det kan vi göra. Lite lyxigt. Ja. Så då har vi fyra matcher och sen är dagen slut tyvärr. Och det är både fördel och nackdel, men just väldigt effektivt, många matcher och det går fort. Och vi ska ju säga det att sista matchen faktiskt är en proffsmatch. Det är ingen MMA-klass A-match alltså, ingen amatörmatch. Och det tackar vi för. Det gör vi. Det vill vi se mer av.
Danmark och försökte gå på nedtagning där. Det är Nordqvist på topp. Och där svingas det vilt. Nordqvist får in ett par bra träffar. Kivjeniemi försöker gå på nedtagning där. Trycker upp mot bur. Fortsätter stenhårt här. Han vänder ryggen här, Marco. Det är aldrig bra. Har blivit träffad nu. Blodvit i ansiktet. Nordqvist pressar med en lång jabb. Få en huvudspark. Kroppsspark. Bra pressat av Nordqvist. Uppercuts. Där skjuter han på en nedtagning ännu en gång, Marco. Och han ser lite skakad ut här, Marco. Han ser skakad ut. Och lite för oteknisk. Han får hålla garden högt uppe här. Det är bara ett slag som behövs. Det är stora grabbar. Nu är en kroppspark här. Frågan är om domaren kollar noggrant här. Ja, där får han in en bra benspark. Och uppercut. Ja, domaren är nog inte långt borta från att bryta den här matchen. Nej. Där får Marco in ett slag till slut. Rejäl vänster. Marco i southpaw-position. Träffar igen. Nu är det nog inte långt borta här att domaren går in. Ja, det är där får Marco in en träff. Två träffar. Tre. Nu är det Marco som pressar. Och det är uppercut efter uppercut och krok här av Nordqvist. Det gäller att ha handgarden högt uppe. Marco pressar och avslutar med en benspark. Ja, Marco Kiviniemi som avslutar rondett starkt men blev träffad hårt i början av rondett där av Nordqvist. Jag skulle nog vilja säga att Patrik Nordqvist där har snäppet vassare helhetsmässigt. Alldeles för exponerad i form av Kiviniemi där. Ja, Kiviniemi försökte gå på ett par nedtagningar där. Sköt in långt ifrån. Ja, de är trötta grabbarna nu. Domaren håller ett öga här på Marco. Ja, 3 minuter kvar och där ringer domaren på klockan och det är dags att köra. Är trötta nu, Isabel. Det syns verkligen. Ja. Ja, Marco är villig att köra. Vi ser ut att vara något den fräschare fighten här i form av konditionsmässigt. Frontspark och Nordqvist. Marco pressar. Söker gå på ännu en nedtagning här. Men nu är de trötta så nu är det möjligt att han kanske får ner den. På en nedtagning här. Och han pressar. Gör Marco. Men han hamnar själv på backen i side control.
Det är så nära ett mount här. Kan Nordqvist få ut sitt högerben här, då har han mount. Han ligger tungt här på Kiviniemi. Domaren har sett nog. Låter ingen av dem vila. Nej. Det är tunga kliv upp här för Marco. No rest for the wicked. Nope. Ja, vem har mest vilja, det är frågan. Ingen verkar vilja ge upp. Ringhörnorna påminner sina fighters att hålla garden högt här. Spark här, en hög spark. Huvudspark här av Nordqvist. Ja, det var inget vidare till sprawl, men det behövdes knappt. Och där har Nordqvist Marcos rygg. Och frågan är om vi kan få ett avslut. Jag tror det är naked här. Det är det Nordqvist söker efter. Det handlar nog bara om att bestämma sig för vilken arm man ska använda. Ja. Jag hade nästan velat se Nordqvist gå på en försöka isolera armen där. Jag har tyvärr en väldigt dålig vinkel. Svårt att se härifrån. Han får inte riktigt in rear naked där, Nordqvist. Där är matchen slut. Ja, båda ligger kvar. De är trötta. Ja, vad tror du, Isabel? Vem har... Det var väldigt mycket energi som gick åt i början där på första ronden. Absolut. Och det har ju verkligen följt med matchen ut. Ja, ska vi gissa oss fram lite grann skulle jag väl säga. Jag tror nog Patrik Söderberg Nordqvist från boxningsklubben Fox har gjort tillräckligt för att vinna den här matchen. Vi får se om domarna håller med oss. Tyvärr får ju inte vi sista ordet. Så är det ju. Som sagt, Patrik Söderberg Nordqvist från boxningsklubben Fox tar hem denna batalj. Stort grattis. Och detta betyder ju då att MMA-klass B-matcherna är avklarade. Och vi inväntar MMA-klass A samt en proffsmatch på dagens schema. Det ska bli spännande att se. Mina damer här, vi är in i nästa skede, nu är det klass A. Först ut har vi i blå ringhörna Zoran Milic, Västerås fighter. Och det blir med andra ord ingen paus här mellan underkortet och överkortet, om vi ska kalla det så. Nej. Vi kör på direkt och det är Zoran Milic ifrån Västerås Fight Club som kommer ut nu. En flugviktsmatch, 56,7 kilo.
som annonsen säger så har vi Sebastian Gonzalez ifrån Redline som är på väg ut. Och även Akira Korasani i sin hörna. Här är det verkligen spetskompetens. Ja, ännu en hemmafavorit. Föreningen Redline. Precis. Som sagt, Sebastian Gonzalez. Flugviktsmatch här på Frontier MMA Open 15. Mm. 15 upplagan. De har en del galor i nacken. Ja, det har de. Mm. Och nu är Kimura på plats. Mm. Så lite förändringar. Vi har ju ytterligare en rond för dessa A-klassmatcher. Så nu har vi tre ronder istället Sebastian för två. Träffar. Man ser direkt att det är ett högre tempo här. Sebastian pressar för en nedtagning här. En underhook. Varsin underhook på båda här. Nu är det Zoran Milic som pressar upp mot bur. Och slag på marken är tillåtet nu. Spännande. Mm. Ja, den fortsätter pressa mot bur. Ja, de vill att Sebastian ska cirkla ut här. Där blir han träffad hårt i magen. Grinar något illa där Sebastian. Försöker på en liten tripp där. Zoran jobbar stenhårt här. Oj, och där var det ett olagligt knä. Domaren pausar matchen. Kan det vara ett poängavdrag? Det blir ett poängavdrag. Mm. Direkt. Och det kändes ju också som att han blev lite för ivrig. Ingen tolerans alls. Superbra. Bra dömt. Ja. Ingen varning, ingenting. Men det är en åtgärd som kan behövas. Det är något vi borde se i proffs-MMA lika så. Mm. Superbra dömt. Där nu svingas det. Båda får träff. Och där går han på nedtagning och får den. Sebastian Gonzalez. Och en gång till. Gonzalez på topp här. Redline fighten. Går på en rear naked här. Frågan är om den sitter. Kanske inte behöver sätta poängavdrag här. Han kanske avslutar matchen. Den är inte riktigt, den är på hakan nu. Frågan är om den är under där. Får vi se en klapp? Det känns som det. Nej. Nej, det är Zoran, han krigar på här. Han sträcker ut han där. Nu är frågan om han sitter under hakan. Bra kontrollerat av Gonzalez. Ja, bra vinkel här. Ja, han tappar. Han tappar. Snyggt. Sebastian Gonzalez från Redline här i Malmö. Ja, glädjen verkar ju vara obeskrivlig. Ja. Kramar om Akira. Stort grattis. Härlig vinst. Speedy Gonzalez. Snyggt presterat. Sebastian Gonzalez. Från föreningen Redline. Ja. Sa du Sebastian eller Speedy? Speedy Gonzalez. Han var jävla kvick. Han var uppe på buren där. Ja, han gjorde det. Och han inte lång, men buren. Nej, spänstig. Ja, verkligen. Underhållande match. Jättebra presterat. Stort grattis igen till Redline Sebastian Gonzalez. Mm. En stor applåd. Vi kommer i röd ringen om Sebastian Gonzalez.
sportsmannaskap. Mm. Det gillar vi. Nu såg vi även Sebastian González stor omfamna Jörgen Hamberg från Västerås. Ja. Viktor, vi har den andra matchen i A-klassen. Vilka är det som ställer sig mot varandra? Det är Alireza Sarabi från Göteborg MMA och BJJF som ställer sig mot Daniel Kraljevic. Du har lite mer ryskt uttal. Kraljevic. Ja. Också det är en fighter från Malmö Redline. Precis. Ja, Akira, jag undrar om han ska stå i ringhörnan här för att då får han springa snabbt tillbaka. Ja, en glad Sebastian González hoppar runt här inne på... Han har nog kramat alla förutom dig och mig. Ja, det är tråkigt. Vad är vår kärlek någonstans? Vart är kärleken? Vi har bara åkt i bil i 7 timmar, men det... Nej, vi förtjänar inget. Inga kramar här inte. Som sagt, för er där ute, Alireza Sarabi från Göteborg MMA och BJJF, 70,3 kilos klassen. Mm. Ut strax kommer Daniel Kraljevic ifrån Redline. Alla ni lyssnare, tittare där ute. Vi sitter ju som sagt här i Malmö Rosengård från Frontier MMA Open 15. Vi har 3 matcher kvar på detta matchkort innan dagen tyvärr är slut. Men vill ni fortsätta dagen med ytterligare MMA, då ska ni självklart se till att ni har Viaplays fighting-paket, för ni kan se vår Jack Hermansson som går match borta i Sao Paulo, Brasilien i natt. Han har förmodligen sin tuffaste match i karriären som står på spel nu. Och det är Thiago Santos som han möter. Har ni inte Viaplay fighting-paket så går ni in nu och se till och skaffa det. Då har ni en fullbordad MMA-dag. Skulle jag vilja kalla det. Vi börjar väldigt bra tycker jag. Mm, det tycker jag definitivt. Fullspäckat, mycket avslut även på den här amatörgalan. Det känns som att superlativen är oändliga just när det kommer till de här amatör-MMA-galorna i form av arrangörerna, i det här fallet Frontier. Jag tänkte säga Frontier. Och Svenska MMA-förbundet. Självklart. Och då är matchen igång. Alireza Sarabi mot Daniel Kraljevic. Vi har en match i 70,3 kilos klassen. Mm. Lättviktsmatch alltså. Det är snabbt jobbat av Alireza Sarabi. Det här är en viktklass som jag personligen verkligen tycker är underhållande. Väldigt mycket snygga tekniker, det är bra tempo. Det finns så mycket runt omkring och inte bara precis, slagen. Det är ju oftast de lättare viktklasser som bidrar till det här. Mm. Om vi kollar till de 2 tidigare tungviktsmatcherna så var det ju väldigt hårda slag kanske. Och man ofta kanske får se avslut, men det här är mer teknik som står på spel. Det är Daniel Kraljevic som är på topp.
Emil fortsatt på topp i mount. Försöker låsa. Rygg. Ja, går på rygg där. Snyggt. Ja, båda huxen inne. Alireza har det lite tufft just nu. Mm. Började bra. Och där ser det ut som att ser en rear naked som sitter där. Paniken. Det känns försöker som att den jobba sitter händer bra. Där. Den sitter stenhårt. Han får inte ut. Han måste gå på den andra armen och han klarar inte av det. Daniel Krajevic från Redline. Redlines. De får ytterligare en vinst. Ja. Stort, stort grattis. Nej, bra markgame. Snyggt kontrollerat. Sarabi, han fightades fel hand. Han hade lite panik där. Han skulle gått på andra armen där när han försvarade sig. Återigen, bra volym här i sporthallen i Rosengård när Daniel Krajevic från Redline tar hem denna vinst. Nästa match. Sista matchen är klass av. I blå linjerna, Robin Roos, Västerås fighter. Ja, Isabel, nu kom in en veteran. En riktig amatör med veteran i form av Robin Roos. Och är hans 100:e match i år? Ja, men det känns som det. Det är fascinerande och beundransvärt hur ofta han har gått match nu. Mm. Det vi kan säga nu innan Robin är på väg ut och hans motståndare Tobias Söderberg är att dagens sändning, livesändning här ifrån Rosengård Malmö Frontier MMA Open 15 presenteras av fightershoppen.se och mmabets.se. Bets med Z. Och för er där ute som är sugna på att delta i en tävling så kan ni gå in på MMABets Facebook-sida där ni skriver in vilka ni har som vinnare ifrån nattens UFC-gala på huvudkortet. Då kan ni vara med och tävla om antingen FIFA 18 eller kontanter. Är det så att ni inte vill vara med i den tävlingen så kan ni gå in på mmabets.se hemsida. Registrera er via den länken för Leo Vegas. Om ni gör det så, och sätter in 100 kronor så får ni dessutom en bad boy t-shirt och en mössa för 100 kronor. Av ett värde för 500 kronor till och med. Ja, men precis. Va? Det är klart man vill göra det. Grymt som helst. Västerås mot Mjölby. Ja, Robin Roos vajandes inne i buren, känns väldigt lugn och sansad. Det har han gjort förut. Det borde han känna sig. Ja. Precis som du säger, han har gjort det förr. Robin Roos är inne i buren. Motståndare i form utav Tobias Söderberg från Mjölby. Mjölby, vet du. Det är nära din hemstad. Ja, det är en och en halv timme. En timme är det väl i alla fall.
Om man kör EPA-traktor som ni gör. Ja, exakt. Trimmar EPA-traktor dessutom. Nej, du har väl Jönköping. Det är faktiskt det är hjärtat av Småland. Det tycker jag. Mm. Det är ju Vättern också. Ja, precis. Mm. Kan man inte klaga på. När man kommer ner längs. Du åkte väl där igenom? Ja, det är magiskt. Det var faktiskt soluppgång när jag åkte se. Där. Då är det dags. Robin sätter högt tempo direkt. Frontspark av Robin. Och träffar hårt där, gör Ros. Ser ut att vara strået vassare här. Går på en sten åt knä här. Ja, Söderberg har händerna fulla, helt klart. Han får faktiskt nedtagning där, Söderberg. Väldigt bra jobbat. Robin lugn, sansad. Ingen stress här inte. Har en, försöker ha en så kallad wizard på marken där. Har båda lite svår vinkel för oss att se. Men det ser ut som att Robin har båda underhooks här. Frågan är om han kan använda sig. Ja, han ställer sig upp här. Kommer ett hårt knä. Vi ser ett knä till här från Robin. De har press mot buren här nu. Robin Ros från Västerås Fight Club i helsvarta shorts. Mm. Tobias Söderberg, Mjölby Fight Gym i mönstrade shorts. Ja. Robin blir träffad där av Söderberg. Vägen ut. Frontspark och höger, vänster, ännu en frontspark. Ja, där får han inte med nedtagningen. Söderberg. Exponerad hakaren, han slänger ut sin höger. Bra insida spark där av Robin som snyggt gör att han tappar balansen där, Söderberg. Och det var ett stenhårt knä. Frågan om luften gick ur Söderberg där. Fortsätter dock pressa. Har en wizard. Frågan är om han kan cirkla ut med den, Robin Ros. Vilket det gör han. Han gör det fint också. Söker ligga tungt med höfterna. Stenhård höger spark där av Ros. Ännu en till. Och en frontspark. Där träffar han haka. Det är många knän. Bra sparkar av Robin. Ja, Robin är helt klart den mer aktiva fighten. Söderberg ser lite trött ut här. Men fick en nedtagning. Mm. Men kunde inte göra något vettigt med den. Nere på marken. Ja, han ser lugn ut, Ros. Mm. Ingen stress. Fredrik, jag vill bara förtydliga sist jag nämnde tävlingen och erbjudandet som finns på mmabest.se, så blev jag lite halvt avbruten, så att jag kanske får medge att jag kanske inte har den här simultanförmågan som jag skröt om tidigare. Nej, nej. Går ni in på mmabest.se, registrerar er via länken där för Leo Vega, sätter in 100 kronor så får ni en t-shirt och en mössa ifrån Bad Boy på ett värde av 500 kronor. Så sätt in, gå in på länken, registrera er, skapa ett konto, sätt in 100 kronor och då har ni t-shirt och mössa av ett värde för 500 kronor. Grymt. Det är inga konstigheter. Intressant är att Damien Maia, världens bästa grappler skulle jag säga. Världens bästa. Underdog mot Colby Covington. Yep. 240 gånger pengarna. Mm. Finns lite pengar att tjäna. Ja, och jag har redan lagt in en liten slant kan jag säga. Så min helg i Malmö här, jag hoppas att den är gratis. Ja, Kimura kommer inte betala det i alla fall. Ja, det är ju faktiskt min
min kära chef Jasser, han står ju för allt här i Malmö, så jag är ju väldigt glad för det. Och där blir han, där får Robin in en rejäl träff och tandskyddet flyger ut. Och nu är frågan om domaren har sett nog. Bra jobbat av Tobias Söderberg. Och hålla sig där, visa hjärta i den här matchen. Något sämre vinkel för oss tittar här just nu. Se. De där knäna mot låna känns nog, skulle jag nog säga. Ja, det tror jag definitivt. Det Robin också gör bra är att han pressar med huvudet. Nu lägger han huvudet på rätt plats. Följer instruktionerna, han har bra ringhörna. Han har rutin, han har gått matcher väldigt frekvent nu. Det ska vara hans match. Ja. Just nu är det mycket clinchar vid ett motburen här. Det här blir faktiskt... Får han äntligen tillbaka sitt tandskydd där, Söderberg. Ja, han är bra på att sparka undan benet där, Robin. Förtydligande Robin Roos i helt svarta bad boy shorts. Medans Tobias Söderberg i mönstrade shorts. Där kommer en stenhård spark. Wow. Ekar här inne och han får inne på uppercuts här. Ännu en spark. Och där går, det ser ut som han försvarar sig riktigt dåligt där, Söderberg. Han visar otroligt hjärta ändå, det får man säga. Ja, Roos ligger tungt med höften. Ja, han får inget avslut där, men ja. Söderberg är förbannad. Men den matchen skulle jag väl säga är i favör. Just, och det är en rond kvar. För det är MMA-klass A. Det stämmer. Det känns ju som att Robin har matchen. Dit han vill hittills, ja. I alla fall. Aningen frustrerad kanske. Sökt avslut. Inte riktigt fått till det. Nej. Och se vad sista ronden kan bringa oss. Vi har varit bortskämda med avslut den här galan i alla fall. Det har vi. Jörgen inne hos Robin ser avslappnad ut som vanligt. Han ler lite grann. Skojar till det. Är lugnet själv. Det verkar kännas bra för dem. Absolut. Jag glömde bort att det var en tredje runda. Vi har haft så många avslut. Gjorde du det? Ja. Det är okej. Det är okej. Man kan inte ha koll på allt. Nej. Och där var vi igång. Tredje och sista ronden. Ja, Robin har händerna högt uppe. Får han träff ännu en gång. Höger. Hård kroppspark. Pushkick av Robin. Ännu en kropp. Det tar verkligen musten ur den och får de där kroppslagen. Så vet man ju inte hur många de har mött också. Vi har en southpaw mot en ortodox här, så att det är ju lite obekvämt. Blir ett annorlunda träningsläge när man ställs mot en southpaw, helt klart.
Ros som trycker upp Tobias Söderberg från Mjölby Fight Gym mot buren. Ros är nära sin hörna där. Får klara instruktioner. Bra knän. Där går Robin på en, försöker gå på en nedtagning där. Och det ser ut som att Tobias nästan skulle gå på dra ner Ros här, hoppa guard så att säga, men det väljer han att inte göra. Farligt där. Ja, han får passa sin nacke där, Robin. Bra jobbat av Tobias. Går ännu en gång. Ser ut som han försöker gå på en darts choke här. Fråga. Och det kan vara så att den sitter. Anaconda choke. Nu ser vi att Tobias, de cirkulerar också. Och det gör de ju i och med att Tobias vill koppla sina ben kring Robin Ros. Det är bara 10 sekunder kvar nu. Och han tar i för kung och fosterland här, Söderberg. Robin är lugn. Ja. Ja, Robin Ros var illa ute där i sista minuten av rond 3, men det känns som att han behöll lugnet. Såg väldigt bra ut. Väldigt viktigt också att få gå de här 3 ronderna emellanåt, så man får känna på sitt träningsläger har gett resultat. Verkligen. Ja, det var dagens sista MMA-klass A-match. Amatörmatch, sista amatörmatch helt enkelt. Exakt. Och det vi inväntar är en sista proffsmatch. Men först ut med resultatet i denna match mellan Robin Ros och Tobias Söderberg. Ja, det känns väl som att Ros dikterade större delen av matchen. Han var illa ute där i rond 3 slutet, men domarna bör ge honom domslutet. Vi har vinnare med 3-0 i blå ringarna, Robin Ros. Stort grattis. Superkul. Ja, kul för Robin. Ännu en match. Ännu en vinst. Ja, Viktor. Sista matchen nu då. Sista matchen för idag. 65,8 kilos klassen. Ja. Fjädervikt. Conor McGregors 10 viktklass. Det stämmer. Ja, får vi se. Västerås Fight Club. Sista fighter. Ja, på väg ut nu. Johan Andersson på väg in, och han ser stor ut för han den här viktklassen. Han är väldigt stor. Jag tror till och med att det syns ju till och med på skärmen. Otroligt lång. Väldigt lång för att vara fjärdeviktsfighter. Ja, det här ska bli intressant. Västerås Fight Club mot Göteborg MMA. DMX. Nu är han på väg in i buren.
Joel Moya på väg in. Joel Moya från GBG MMA och BJJF. Det här är alltså hans andra proffsmatch. Han har 0-1 sen tidigare. Han letar förmodligen efter sin första en kvittering vinst. Där. Ja. Om vi har honom på plats. Nu så ska vi se. Här har vi honom. Ja, där är jag. På väg in. Ja. Tunnare handskar. 4-ounce gloves. Joel Moya på väg in i buren. Så det är dagens sista match. Ja, Johan Andersson, den bra mycket längre fighten. Ja, det är minst någon decimeter där. Ja. Är vi redo, Victor? Det är vi. Nu så. Kvällens sista match. Eller dagens. Dag, kväll, dag. Det är väldigt tidigt. Ja, för mig är det ju kväll. Jag gick upp strax innan fyra. Oh, herregud. Vilken resa du har haft. Vi får se om det slutar bra. Alltså, Johan Andersson från Västerås Fight Club ställer sig mot Joel Moya från GBG MMA och BJJF. Mm. Detta är en proffsmatch i 65,8 kilos klassen. Ja, det är ju mer som står på spel här nu när record betyder mer när du är proffs. Så en förlust i amatör MMA svider ju inte lika mycket som en förlust i proffs, proffsnivå. Mm. Ja, Andersson och Moya avvaktande, men han får in, Andersson får in en bra spark där. Johan Andersson, den längre fighten i svart-grå shorts. Mm. Joel Moya i svart-gul-gröna. Han går in lite med för lågt med hakan där, Andersson. Ja, Moya är precis vad jag tänkte säga. Mm. Väldigt fint. Han får ner på marken där. Han rör sig väl, Joel Moya. Mm, bra fotarbete. Bra studs. Frågan är om jag kan få ner det på backen här ännu en gång. Moya pressar mot bur. Söker få ner Andersson på backen. Och det blir ett litet lågt slag där. Aj, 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 aj. Det känns. Frågan är hur man pauserna har, ser ut. Ja, frågan är om man har 5 minuter på sig här, men ja. Fem minuter, ja. Alltså har han på sig. Fast han kan skaka av sig det där. Träffar olyckligt. Ja, för mig är det svårt att svara på det. Jag tänker hur länge, om det kan följa med just en sån smäll. Ja, smärtan smäll. Kan ju komma i något i efterhand emellanåt. Ja, den kan det. Den kryper upp ända i
huvudet höll jag på att säga, men den känns. Känns ju som att man verkligen borde ta tillvara på de här 5 minuterna. Mm. Inte rusa in tillbaka för fort om man fortfarande känner sig ostabil. Det måste ju också vara lite svårt. Du har ju fortfarande hela den här adrenalinrushen och allting som händer. Mm. Och stå och skaka av sig en liten smärta kanske inte är det primära. Nej, precis. Där är vi igång igen. Snabbt tillbaka. Och där får Andersson bra träff. 2 träff. På Moja. Han jagar Stenot nu. Han går lite för hårt på det och Moja tar nere på marken. Moja uppe på... Och det är ett stenhårt knä av Andersson. Moja krigar på. Moja trycker upp mot bur. Förmodligen tog det. Mm. Pressar Andersson mot buren här. Kan försöka skaka av sig den där slaget mot magen. Moja har inget problem med Anderssons långa lämmar. Nej, han får ner ännu en gång på marken. Han lyfter upp han. Får ner han. Rakt in i side control. Finns möjlighet här. Ja, Andersson försöker leta in sitt vänsterben här. Och knä på mage här. Gör det jobbigt för Andersson. Och går på ett strypblås här. Frågan är om han kommer hoppa i garden eller rulla runt. Han väljer att släppa den, gå mot rygg. Få in i ena hucken. Andersson har inget problem att ställa sig upp. Ännu en gång ner på backen. Väldigt fin trip av Moja som kommer med slag. Andersson försöker sparka sig loss och ställa sig upp. Ja, fortsatt tryck av Moja här. Och ett knä mot ansiktet där, fint av Moja. Ännu ett knä. Rond 1. Ja. Andersson har inte hittat ett sätt att försvara Mojas nedtagningar. Nej, däremot så känns det som att han är lite obrydd liksom. Mm. Ja, man skulle vilja se lite mer höftrörelser och bättre sprawls av Andersson. Men det är nog Moja som klippte den första ronden på grund av hans nedtagningar. Mm. Återigen, är ni sugna på att betta lite inför nattens gala där Jack Hermansson går match borta i Sao Paulo, Brasilien, så gå in på mmabets.se, bets med Z. Gå in där, registrera er på Leo Vegas via mmabets.se. Då har ni möjligheten att sätta in 100 kronor där och då får ni en t-shirt samt mössa nu inför vinterkylan ifrån Bad Boy till ett värde av 500 kronor.
Och där har ni på mmabets.se massor med analyser, bettingtips. Ni har rubbet, kan vi säga så, Viktor? Ja, det tycker jag. Bra bettinganalyser och speltips och det finns allt där. Definitivt. Hörrni, vi är redo för nästa rond. Mm, här är matchen mellan Johan Andersson från Västerås Fight Club i de svartgrå shortsen och Joel Moya från GBG MMA. Han slänger på en frontspark där som verkar träffa Moya. Moya, han rör sig bra, Moya. Mm. Han fångar benet. Oh, där hoppar Anderson i Anderson, Mr. Anderson hoppar gar där. Sorry, Mr. Anderson. Ja. Yep. Hamnar han på backen och det är klart att går han inte på några submission här, då är det ju var det väl ett tvivelaktigt beslut. Mm. Vi får se vad han väljer att göra, vart han ställer sig. Ja. Precis som du säger, onekligen tvivelaktigt i och med att vi har sett hans styrkor ståendes. Mm. Och det såg nästan ut som att nu ger han rygg, här Andersson. Det var mindre bra. Intressant. Det var mindre bra och frågan är, han kommer under hakan där. Ja. Kan det vara en vinst? Åh, där är det slut. Moya vinner. Snyggt. Joel Moya kvitterar. 1-1 i sin proffskarriär. Ja, stort grattis. Wow. Ja, precis som vi pratade, hoppa i gard och ge rygg. Nej, det där var inget bra beslut. Nej, frågan är om det grundar sig i någonting annat. Ja, Johan, han hade ju Andersson där, han hade ju faktiskt övertaget stående träffare med bra frontsparkar, men jag förstår inte varför han valde att ta ner på marken, det är märkligt. Mm. Till en stor fördel för Joel Moya i alla fall, som tar hem matchen här. Och det var dagens sista match. Det var ju det. Vi ska bara få en liten handuppräckning här innan vi kan summera ihop denna kväll. Jajamän. Eller men vilka matcher vi haft ändå. Många avslut och nej. Verkligen. Ja, vad kul. Jag håller med. Det var toppen. Nu får vi domslutet här. Stor applåd, självklart. Ja, Viktor. Mm. Det här var ju galan borta ifrån Rosengård Malmö här på Frontier MMA Open 15. Ja. Det gick fort. Det gick väldigt fort. Det går jäkligt snabbt när man har kul. Eller hur? Så får vi väl säga. Och många avslut dessutom. Det var riktigt bra. Mm. Riktigt kul. Och MMA-klass B som A-matcherna, alla höll ett högt tempo. Verkligen. Och bra domarinsatser från Svenska MMA-förbundet. Stort tack till Frontier MMA som har styrt upp den här galan. Mm. Nu har ju folk redan börjat röra sig ut härifrån. Vi ser killar som står och demonterar buren redan. Ja, så det går ju väldigt fort. Det går undan. Alla ni där ute, hoppas att ni har avnjutit denna gala nu på er lediga lördag eller kanske på jobbet. Vem vet. Viktor, vi kommer ju komma tillbaka, dock inte från Malmö. Nästa gång är vi i Stockholm på Nexus den 25 november. Spännande. Då kör vi tar inga pauser. Vi gillar det här så pass mycket så vi kör på. Pauser är för pussis. Exakt. Alla ni där ute. Mm. Vi har ju Jack Hermansson som går match nu i natt mot Thiago Santos. Förmodligen i sin karriär den svåraste utmaningen han har framför sig. Vi tror stenhårt på Jack. Jack är en stor favorit. Och ni måste ju se det här. Så har ni inte Viaplay Fighting-paket så går ni in på Viaplay och skaffar det. Det tycker jag ni gör rätt i. Ja, inga konstigheter. Inga konstigheter alls. Viktor Winqvist. Isabel Kostic. Tack snälla för idag. Tack själv. Ciao. Ciao.